allihop, välkomna till en ny programserie som jag tänkte köra på kanalen. Parallellt med vad är godast hemlaget eller kött. Och det är smaker vi minns. Det är en sån där grej som kom upp när jag och Charlotte satt och diskuterade och kom in på det här ämnet. Så här udda smakkombinationer som man hade när man var liten som man idag ruskar på huvudet och tänker vad... Hur tänkte man det? Alltså sådana saker som man inte har käkat på 25-30 år liksom. Godis, mellanmål och så sagt udda småkombinationer. Och så ska vi se om den andra har upplevt samma saker. Känner den andra personen igen? De här gamla godisarna, gamla mellanmålen och sådär. Så framför oss idag så har vi 10 saker. Charlotte har köpt 5, jag har köpt 5. Och så ska vi se hur mycket nostalgi vi får utav varandras grejer. Så nu kör vi! Så, det här är första grejen som Charlotte kommer att smaka på. Om du sträcker ut handen, ska vi få den. Okej. Ja. Mm, den var ingen vidare. Nej, men är det någonting som du känner igen? Nej. Jag vet vad det är, för jag kände det när jag tog på den. Men nej, jag har aldrig ätit såna. Du har aldrig ätit såna? Nej. Men jag förstår inte varför du har gjort det. Nej, du kan titta. Se om det är såna som du tänkte att det var. Mm. Ja, typ tefat eller vad heter det? Ja. Mm. Nej, för jag, men jag, när jag skulle köpa så såg jag ju de här. Men jag bara, jag har ingen aning vad de smakar. Så att det, Nej, det är inget... Det var ingen favoritgodis, utan det är mest bara att de är fläckar, de smälter i munnen och så är det surt liksom. Mm, jag tuggade på den, så jag lät den inte smälta. Nej, men som sagt, det är ingenting som jag har ätit de senaste 25 åren liksom, så det är lite roligt om man hittar dem. Det var godare att tugga på, för att den smakar ju ingenting. Utsidan smakar ingenting. Nej, men ofta bara. Vi fortsätter om en liten stund med nästa. Den här grejen kan jag säga att det här har du ätit någon gång. En sån här klassisk. Nej, jag säger inte. Ja, du får ta skillnad där. Är det bara att stoppa in i munnen? Ja. Ska bita? Ja. Och hjälp oss högt. Mm. Det är såna här, jag har ingen aning vad det heter, men det var såna man strödde över typ nyponsoppan eller någonting, eller glassen, eller vad är det för någonting? Den ser ut som en maräng, fast den är gjord i något annat material eller något så här. Men ja, nej, jag vet inte om... Alltså, det, allt som är sött är ju gott, men ja, jag vet inte riktigt vad jag inte. Ska jag kolla? Ja, kolla. Ja, mandelbusk. Jag tänkte säga att det var mandel. Ja. Precis, det var klassiskt. Alltså, det fick man ju på fritids, dagis, alltid när man växte upp. Liksom. Men, och så just nyponsoppa. Ja. Och så lite glass. Så det här blev så här. Jag förstår egentligen varför man inte har käkat sånt där. De är goda, men vad är det som är? Är det honung eller vad är det som är så jävla sött runt dem? Vad är det? Glukosesirap, är det sirap? Ja. Nej, men det är såhär, jag tänkte att det här måste du ha käkat någon gång på typ i skolan eller någon gång. Det var en såhär klassisk nyponsoppa och mandelbiskvider. Men jag är inte säker på att om jag inte hade känt formen på den. Så jag är inte säker på att jag har tagit vad det var. Det är en sån här grej som alltid fanns hos min farmor och farfar under tiden, eller... Då när jag växte upp. Så den här är väldigt speciell för mig. Men jag har aldrig druckit den efter det att jag inte var så mycket hos farmor och farfar på somrarna. Smakar lite påskmust eller typ julmust eller någonting. Vad tusan är det här? Jag tror att, jag vet inte. Heter det Pontiac eller någonting? Eller Pommac eller vad heter det? En liten flaska och så... Den är brun, typ färg som öl, väldigt ljus öl. Gissar jag nu utan att ta någon som helst aning. Nej, jag vet inte vad det här är för någonting.
Utspädd påskmust. Gissar jag. Ja, får jag kolla? Ja, du får kolla. Tyckte du att det var gott förresten? Ja, men det är ju godare med julpåskmust. Va? Ja, ja men det var den jag tänkte. Nej. Ja, för du pratade om pommack, tänkte du på. Nej, pontiac. Men nej, alltså det var den här. Jag bara, det är inte pommack, men jag tror det är den jag menar. Champis. Ja. Mm. Fast jag hade aldrig tagit vad den hette, men pontiac, vad är det för något? Pontiac, det är ett bilmärke. Ja. Det kan vara bra att alltså, bloopers edition. Ja. Ja, nej men det... Ja, vi tar nästa. Det är också en sån här grej som alltid fanns hemma hos min... farmor och farfar, det var väldigt mycket som kom från min farmor och farfar, men de hade liksom inte så mycket, jättemycket godis och sånt hemma, utan det här var liksom istället för godis. Det kan säkert hända så får det ske. Aha, oj. Så det här, är det där som är? Ja, det är liksom... Åh! Ta det lugnt. Det här känner jag igen på min mormor. Det kanske var en sån här farmor och farfar, mormor och morfar grejen antagligen. För alltså, det här fanns alltid hemma hos min farmor och farfar. Vad tusan är det för någonting? Det är typ en halstablett eller någonting va? Ja. Det är det. Alltså jag är så svårt att förknippa det med en halstablett. Liksom, eftersom det, för mig var det liksom... Oh. De hade alltid en liten kaffekopp full med såna här liksom, så man bara gå och ta en och snaska liksom. Jag vet inte vad det är för någonting. Ja, kolla. Så får vi se om du känner igen förpackningen. Nej, jag känner igen förpackningen i vuxen ålder, men nej jag vet inte vad det är för någonting. Ja, är det choklad? Nej, det känner du för att det var choklad. Ja, men det ser ut som att det var choklad. Ja. Så, då kör vi den sista grejen. Det här tror jag i och för sig att du kommer att känna vad det är direkt. Men det är också, det här är inte min farmor och farfar den här gången. Utan det här är faktiskt min mormor och morfar som där alltid fanns hos. Så det här är någonting som jag är väldigt sugen på att smaka på själv. Som så mycket annat av det här. Jag är väldigt sugen på att smaka på själv. Ta en liten bit så. Är det den? Ja. Ja. Fast det är det här för någonting. Det smakar mjuk pepparkaka lite grann. Den är liksom som en sån småkaka som är lite smulig fast på samma gång är det inte. Det är ändå som en sockerkaka på samma gång i konsistensen. Jag har ju någon i. Nej, men du kan ju mumma eller någonting som det smakar. Mm, nej, men kolla. För du ändå... Okej, vill du höra? Du har ändå gissat rätt. Det är pepparkaka. Det är en mjuk pepparkaka. Mm. Det var väldigt god. Ja, där hade jag alltid mormor och morfar hemma. Mm-hmm. Så jag var liksom... Det var det som man fick liksom i kakor så, hemma hos mormor och morfar. Det var mjuka peppar. Så jag såg den här att... Undrar om det är lika gott nu som man tyckte att det var då. Och det är det faktiskt. Det är jättegott. Mm. Jag känner på att trycka på den. Mm. Ja, för visst är det en konstig konsistens. Mm. Men det är liksom som en tekaka fast ändå inte. Ja. Ja. Mm. Ja, men det var mina grejer. Vad var det jag kände igen? Det var de två första, va? Nej. Ja, det var den första som sagt. Jag hade inte tagit vad det var om inte jag hade känt på formen. Eftersom jag inte vet vad det smakar. Alltså på tekakorna och mandelbiskvierna kände du liksom igen. Liksom. Annars var det liksom att jag kunde bara, det smakar must eller pepparkaka. Champinsen var det ju lite på gång. Men det var bara en ren gissning för jag aldrig smakat på det. Att såhär, vad kan det här vara? Den är nog ljusbrun i färgen och då borde det vara den som är inte i pommack utan det andra. Mm. Så det var bara en slutsats. Mm. Nej, men då kommer vi in med dina grejer. Mm. Det här är någonting som jag åt hemma hos min mormor, som jag har från jag var liten. Vi får se om jag har åt någonting mormor. Jag lägger den typ där. Jag stoppar den i munnen.
Och jag känner. Smakar ju typ som sån läcker ål eller något sånt där, men smakar på det. Alltså jag känner igen smaken jätteväl. Men det är ju typ någon så här, det är ju inte läckerål, men det är, vad finns det mer för sen, alltså det kan vara det här doktorn på förpackningen. Läkare typ. Alltså det är ju, du får ju nästan ta dig, för jag vet inte om det här är en läkare eller om det är en. Nej, ja men det, ja, precis den ja. Ja, men jag vet inte, du kanske om det där är en läkare. Eller? Ja men det är funt. Krejter man. Ja, nej men det är, ja. Det var inte de jag menade. Nej. Men jag har ju käkat dem jättemånga gånger. Mm. De är inte så jättegoda, men. Det var det som fanns hemma. Ja men det, ja, men det är lite så. De hade inte godis hemma, men det var ju mer sådär, ja men det här är bra. Mm. Liksom, fast det är typ bara socker i det, så det är typ som godis liksom. Ja. Ja. Mm. Ta nästa. Jag har ingen aning om när jag har ätit dem här. Jag bara, jag såg dem och så visade jag för mina systrar för att göra en godis. Och de bara, de kände också igen den jättemycket. Så jag har verkligen ingen aning vart jag har ätit dem. Du vet att du har ätit dem. Ja. Jag vet inte vad de smakar heller. Längre. Jäklar vad hård de var. Ja, alltså alla lagningarna i tänderna kommer ju flyga. Direkt när jag kände formen så tänkte jag, men det här kommer vara typ någon karamell eller någon toffee eller något sådär, men det smakar ju fruktigt. Jävlar vad. Kan ni ha fått det här som lördagsgodis? En utav de här håller ju hur länge som helst, tänker jag. Är fem stycken som är, så är det en hel kväll. Jag har faktiskt ingen aning om vad det är. I alla fall inte utav smaken. Är det goda? Mm. Men den är god så liksom, men nej, det är nog inte för mycket tuggmotstånd, lite för seg för min smak. Alltså smaken är ju schysst, men okej, ja. Om man så här känner man igen liksom. Alltså ska se ut så på kanten. Ja, precis. Men jag hade för mig. Jag hade för mig att de var seriöva, men de var hårda rakt igenom. Ja, jag känner igen nu jättemycket allting igen. Jag tror att jag åt dem så kanske de var gamla eller någonting. För det måste ha varit typ hos min farmor och farfar eller någon som har sån här. Mm. För jag känner igen dem jätteväl, men jag kan inte placera dem. Mm. Vad roligt. Ja. Det här är ju då inte från mormor och morfar utan ifrån hemma, mamma och pappa som hade det hemma. Smakar det typ någon sån här multivitamin juice eller någonting? Mm. Vad ska man säga om du har någon, om det skulle visa sig att du hade rätt till exempel? Ska jag säga, ja, ta av dig mössan då. Ja, ta av dig mössan då. Ja, multivitamin. Ja, men det känner man nästan direkt på smaken liksom, att det här är det har ingen distinkt smak av apelsin eller utan bara det smakar fruktigt liksom. Men det är gott liksom. Det är så här. Mm.
världens bästa hälsodryck, multivitamin. Mm, så det är hur mycket socker det som helst. Ja, det, så jag vet inte, det är klart det är mycket vitaminer och sånt, men jag vet egentligen inte hur nyttigt det är. Men det är gott. Ja, det är väldigt gott. Det är också en grej som du bör känna igen från, ja, bör känna igen helt enkelt. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra för att du ska känna vad, skitsamma, du behöver känna vad det är för någonting. Jag bara, ja. Smakar som typ vanligt frukostknäcke ifrån typ, men det heter, eller sport heter det väl? Nej, du hade rätt. Det är något man hade i skolan. Ja, men, vad sa jag först då? Frukostknäcke heter det. Det är det här väldigt ljusa knäckebrödet som är liksom där som annars så fanns det de här havrerutorna och sådär, men just det här var det enda som så såg ljust ut liksom. Ja, med vallmofrön på. Ja, små runda frön. Du kan ta det med sen. Vi hade alltid, bland annat det då i skolan. Men det är, jag har faktiskt köpt sådana här på senare tid, för jag tycker de är jäkligt goda. Men de har typ, är det anis eller fänkål eller någonting de är kryddade med? För det är därför jag inte tycker de är goda. Jag vet faktiskt inte vad de är, men... Alltså, jag tycker de är goda. Jag tror kanske det är sesamfrösmaken jag tycker är god. Ja, men så jag har faktiskt köpt sådana här på senare tid. Det var därför jag bara, det är de här. Men så kommer jag inte ihåg vad de hette. Om de hette frukost eller sport. Eller, det finns ju så jäkla många olika namn på dem. Ja, men det är snyggt. Tar jag många av dem? Så, det här var också någonting från när jag var liten som mamma köpte. Som jag älskade och fortfarande tycker är svingoda. Har inte ätit på väldigt många år i och för sig, men. Det är ju de här, alltså, kex med citron, alltså de är ju, ja, vad heter de då? Jag ser förpackningen framför mig, och det finns jättemånga av dem, men det är ju små, typ som ett rån, och så är det, finns det ju citronfyllning som det här är, eller så finns det chokladfyllning, så det blir typ som en, om en kexchoklad fast liksom fyrkantig sådär, som man alltid fick liksom på fika från oss folk förr liksom. Ja. Det har man inte sett dem på väldigt länge. Nej, ja, du kan smaka. Mm, är det så goa? Mm. Men jag tyckte alltid om någon chokladvarianten mer. Alltså chokladen var jättedålig, men jag, nej, jag vet inte. Jag tror inte att jag tycker att man är för att äta mig bra. Heter de bara jätten? Ja, Göteborgsjätten, jag vet inte. Mm. Jag tänkte typ såhär waffers eller något sånt där liksom. Mm. Mm. Så, då har vi ätit 10 nostalgiska saker. 10 saker som väcker och har väckt massa minnen. Är det någonting speciellt som du tycker är extra nostalgiskt? Men det är väl de här, tror jag. Jag har inte käkat dem sen, jag vet inte när. Mm. De andra sakerna har jag ändå relativt nyligen smakat på. Mm. Ja, men då är det halstablettstemat också hos våra farföräldrar som liksom, för det här var också den hos mig. Alltså jag har inte käkat det här sen i minst 25 år. Och just smaken jag fick den i munnen och bara tuggade, det var någonting som väcktes genom mig som jag inte tänkte alls på. Mm. Alltså som sagt, inget av de här grejerna som jag har köpt är någonting som jag har käkat de senaste 20-25 åren. Alltså det var jätteroligt och som sagt, en del saker smakar ju precis så som man kommer ihåg att de gjorde. En del saker var man ju, fan som var det så här det smakade. Det kanske inte var så jättegott så här. Alltså tefaterna, det var ju bara, de är ju roliga. Det är ju inte för att de är goda som man köper dem. Men tyckte ni det var skoj? Får ni jättegärna gilla, prenumerera. Och skriv gärna en kommentar där under om saker som ni blir nostalgiska av när ni tänker. Så hörs vi i nästa video. Hej då!